ekonomiska systemet plockade den franska polisen till på Halland, eller vad var det som hände? Jo, vi satt i en... Alltså Roland Färre var ju en duktig jävel på, ursäkta så. Han var ju inte musiker, men han var ju reporter. Så han kunde ju göra en rönnålen jävel, jag har glömt. Men i alla fall, vi sitter i en inspelningsstudio och jag hade byggt in en sändare i hallen. Inte denna då. Och då, var det, då kom det lite pressfolk och så här, och de skulle liksom, ja, var det någon som ville testa min gitarr. Och för att det inte skulle synas så hade jag gjort så att den knappen, den satte på sändaren. Men det syntes inte så. Och det var väl ingen sån här laglig. Så vad som hände var att polisen körde på bilen fram och hör gitarr i polisradio. Det var så jävla roligt. Men det var alltså första gången man körde trådlös gitarr. Jo visst. Så de kom ju in i studion där i Frankrike och undrade vad fan det här var. Men nu ska vara ännu värre. Vi skulle spela på Nalen. Stockholm vet du vad det är. Ja. Alltså var du där då? Då för att demonstrera det med min jävla sändare. Då går jag bort. Scenen var där och jag var på ett annat sätt. Jag gick istället på en stol. För att demonstrera att det låter ju väldigt bra det här. Där bak. Och så kommer det två sådana där, vet du. De finns där va? Ordningsvakterna. Ja, just det. Och skulle ta ner den här fulle jäveln som stod på en stol och spela i fall. Som inte hördes där. Nej. Och så säger de. Du går ner därifrån. Ja, men det, jag står här och spelar. Nej, orkestern är där borta. Bosse Wienberg! Vi får ett stycke till och ger mig 1000 kronor. Varsågod. Tänk in. Jo, nu tänkte jag.